Vi är från Campus TV. Åh, Campus TV. Ja, också. Precis. Vi tänkte, vad har du för relation till Campus Värnamo? Ja, för 10 år sedan så var jag med och slogs rätt mycket för att det skulle komma igång när jag jobbade som kommunchef här. Och det är ju så roligt att se vilken fantastisk framgång det blivit idag. Har du något speciellt minne som du vill dela av dig så här under, som du kan se tillbaka på de 10 åren? Jag vet ju de här avgörande möten med Stiftelsehögskolan och framförallt tekniska sidan i Jönköping. När det stod så här lite grann och vacklat, skulle man vara med eller inte? Och det är ju hemskt roligt för mig i sådana spännande ögonblick. Och sen ser man hur det blommat upp nu. Ja. Jättekul att du delar med dig av det här. Vad har du för förväntningar på kvällen? Det ska bli jättekul att träffa alla de som fortfarande är kvar och sliter här. Få en inblick i hur det har växt. Det är nog 3 år sedan var jag senast på en 3D-kurs. Sån här, vad ska man säga, öppen kväll. 3D-café. Ja, 3D-café, precis. Så att, nu är det gäller att bli uppdaterad. Kul. Tack så mycket. Tack.